pas, mais non, oui. Mais après, on voit plein. Ah, mais ça me défie là, de Snarkist. Partie Firo Vador. La partie Firo Vador, c'est le reptile de Snarkist. Hey, y'all. Et voilà, Emre, vous êtes aussi. Scuola numero e abbi da primera del mondo che devi da primera mamma sta che da primera di scuola bro io levo e svolgo la musica la fucking don man hello la musica in a tall trust me ah trust me la vedo te ah levo Emre, din diğer kuleyi kodu da rahat. Valla da kuleyi aran desin, un yer sınırı aldı. Kuleyi aran en kuleyi fiye kodu da rahat. Unut kod. Adamın kod, ay valla da vangın derbeti. Oh shit. Asma is Ari. A sniper me, valla. Uber the headshot. Ed er ter als je dat fucking VMP bug. Bro, de man met de fucking bug hier, oor kent je. Wel, ik neem me altijd hier. Hey, hey, dan ga je even. Oh, ja, dan. Hey, altijd, dit waren we, zes waren we. Dit lukt dan. Maar spawn aan mijn wall, dan maak ik ze even hier, als je maar daar dan. Uh-huh. Wie heeft dit hier? Je fik aan, je fik aan, vanaf. Wat? Wat? Als aan een mama, je lover. Is dus de hoer aan als je. Ik heb wel. De end of the earth, sniper handgun, one last two in. Als je dom aan. Oh, wel oké. Hey, Ahmed, I'm a Becky. I'm a snap machine Becky. Bro, ja, I'm a Vespo, wel I'm a Becky. Wel een handgun voor Kronen als zo. Hallo daar, wel daar. Wel een handgun voor OB als zo. Ja, ik zie hem een feuer aan, wel een zo. Han de pukrani alltså min Becky du nog ser med den. Ey flack i andra laget. Alltså vad är det han vill? Hans Becky är mycket starkare än min på något sätt. Nej bro jag har dött av fucking Becky alltså. Ey jag ska se hur det är. Så alla, jag tror också alltså jag vill sälja det här spelet bara nu. Alltså bror han, ey Ahmed. Nej, vet du varför han skulle alltså bli starkare än din? Han har 5 attachments på dig, 5. Na pema tajs. Walla bro, I dare you. Walla I dare you. Yes, if I order you. Hey, grab all the men in the machine gun. Okay, I'm from Buffalo. Bro, I'm from noon. Take it. Yeah, bro. What if I'm out of shadow mode? Let me see. Yeah, okay. You open it. Yeah, I love it. Oh, fuck. Walla, so. I'm a copy of Fortnite. I'll do it. Okay. Walla, this my Fortnite thing, bro. Jo, det får du fastna. Alltså bror, han har haft Tempest i 5 minuter, valla. Orkar inte. Jag ska aldrig mer röra den. Aldrig fram, jag ska aldrig mer röra den. Förlåt. Jag ska spela fucking Fortnite. Sen ska jag köpa igen min tid. Get kaffis, go on, get. Valla, han är...
Yeah, come fuck me. Nej, Fortnite också, alltså jag är inte trött på spelet, vi har dör för mycket ibland, för ingenstans. Jag har inte trött på det, det är skönt spel. Men det är bara, vet du, det jag hatar, det är när man dör för, alltså för ingenstans. Jag kan bara skitdålig vara sådär. Jag hatar Black Ops, alltså jag vill inte röra spelet, men eftersom alla ni, de här årsna har spelat, de måste köra. Nej, inte jag, men jag kommer aldrig köra. Jag har sett det, jag första gången jag körde på 2 månader. Jag kommer aldrig köra det där fucking spelet. Han ser han har fått 50 nyka, vad sen? Vem? Svar. 15 nyk? Han ser han fått 15 nyk, vad sen? Han bara 15. Alltså nuclear menar du? Jag vet inte. 15 nuclear. Okej, 5, jag vet inte ens det. Jag har 2 nycklar till den här kanten nu. Bro, här är en kommission med en skåning som jag fick förra året. Hej, Antoni, ska du joina eller? Ja, till jag är inne på mars nu. Vi har varit under sen. Håll käften. Vilka är det kvar? Jag ska pissa också. Jag är ingenting. Jag är ingenting. Är mycket kvar att 32 kvar. Bro, jag hade den där nya bush-grejen. Att du har streamat något eller? Jag vet. Wow. Hur tar man bort bush-grejen? De måste skjuta dig. Va, på riktigt? Vadå skjuta mig en gång? Vad säger du? Alltså, de ska skjuta, om du bush nu, och en spelare skjuter dig en gång, då går det bort. Sen försvinner hela bush. Hela bush. Det är Ahmed starta eller? Ahmed, starta bara. Eller är det säkert ting du kan göra? Vi väntar tills Ahmed. Ja wallah, om någon ser mig springa så här, de kommer säga vad fuck är så dum att springa med bush så här mitt i fucking gatan. Han är hora, jag vet inte. Fuck us all, my man. Spring again. Hey, what did you get? What came there? What? Bro, oh my god. Okay. Kan du vänta på mig 10 minuter? Ska äta min konflikt snabb. Bro, du äter hela tiden! Mamma, jag la min konflikt precis alltså! Valla, jag har uppmått 5 minuter, jag har svårt att få det.
Jag får äta mot skit snabbt, okej? Jävla spring. Chilla på mig där. Inte 20 minuter, jag ska vänta snabbt. Jag orkar inte. Alltså 10 minuter, jag kommer bara klämma allt. Jag ska byta om nu snabbt. Den här då. Valla, han är rätt. Handen på kranen, han är rätt. Jag är 24 kul. Jävla, kan du satt en lapp på 2-4? This is a bush, you like bush. I'm gonna win this year. Thank you.
Yes, I'm in the circle. Bro, ho ho. Bam! Bam! Man, man, who's the king, you know, bitch? Who's the king? Yeah.